Okej, nu ska vi se hur snyggt det här fungerar. Säg att vi lägger in en post om allt är bra att börja från början. Sen tar man ny sida. Glurp. Låda känner jag för att skriva om. Vad bra. Sen har jag fått det till sådär att det är lika bra att spara där då, va. Och sen editerar man igen. Och sen kan man skriva. Sen funkar det bättre. Och gå på själva huvudsidan, på själva brödtextsidan då. Glupplåda. Liksom en liten låda med hål i etc, etc. Det vill säga etc. Liksom en hål i som låter glur när den sänks i vatten. Okej. Nu vet jag till exempel låda. Okej. Låda vet jag om att det är ju. Då högerklickar jag make link. Uppdatera länk. Så nu har jag skapat en länk. Hål. Snuskis Lindemann har, finns ju alltid liksom behov att skapa en länk med hål. Och alltså inga resultat. Men det spelar ingen roll. Man kan ändå skapa länken, va. För att man vet om vad som hör Lindemann till liksom. Det låter man vatten, där finns ju vattenförman och allting. Så då vet jag att det har också. Men är man en Lindemannist så liksom bara sitter det i hjärnbarken. Man ska inte tänka, Lindemannisten ska inte tänka, utan det är bara och tuta och köra, va. Så nu är det en massa länkar som vatten, är inte skrivit någonting, men om du, man kan direkt sätta igång till exempel så här då. Man sparar. Så nu har vi det här. Glurp, glurp, glurp. Det är streckat under, det innebär att det är en länk som ännu inte leder någon vart. Men då kan man ju göra det. Glurp, glurp. Vatten. Dyker upp här då. Vatten. Försökte att editera sidan där, ja, kanske. Ja, det var kanske redan. Det finns massor att skriva om här. Allt. Vatten. Förman. Rudolf Valentino. Tuno. Nej, det var inte vattenförman, men nej. I alla fall. Etc, etc. Så. Och sen sparar man. Vill man till exempel tagga det här nu, va? Man kan tagga det också till exempel. Tagg, tagg, tagg. Nej, det kunde man inte. Men efter man har sparat kanske man kan. Nu kan man tagga det då. Till exempel. Ja, vi skiter i det så länge, jag vet inte. Detta är det viktigaste i alla fall till att börja med, för att vi får utveckla det här lite grann. Men så enkelt är det liksom, va. Bara en sak. Sätt inte, börja alltid från början. Eller följ en egen link som du har skapat själva liksom. För att om det, om man tar om jag till exempel läser Lindemannologi här, va, läran om Lindemann som det kom till uttryck främst under 1900-talet. Om jag tar en ny sida härifrån så får jag en undersida till Lindemannologi, och det är något
Bull. Tror jag i alla fall att det är Bull. Lycka till nu, Miff.